God morgon, vi är helt slut på gårdagens träning. Och ska nu steka lite hamburgare. Mm, smasken, chili, smasken. I'm the cock here. Nej, jag är kocken här, inte. Ja, vi snoppar en Elis. Men idag måste vi redigera klart en massa film, för vi ligger väldigt mycket efter. Och Oscar, vad ska Oscar göra? Jo, han ska plugga teori. Till körkortet. Det är bara 20 timmar att plugga. Sen klarar du provet. Jag vill inte börja. Nej. Shit. Vi tränade igår, ska vi verkligen käka chips nu? Ja, jag ska ju sitta och plågas. Men Oscar, vad gör du nu? Den är jäkligt fin, men tänkte du instagramma den eller? Ja, då kan vi skriva, vi ger bort. Vi ska, vet du vad vi ska göra nu? Det är ju fan absurt. Vi ska ge bort 20 stycken flaskor nu. En giveaway på Instagram. Vi kommer lägga upp den här bilden då. Och det kommer stå i beskrivningen vad ni ska göra för att kunna vinna den. Kolla vad fint det var. Vad har du gjort, Elis? Osten. Oh my god. Alltså, Elis och matlagning. Elis, man serverar inte kall mat i ett kungligt sällskap. Välkommen till Bonniers trafikskola. Tack. Det här är en interaktiv utbildning som ska ge dig de teoretiska kunskaper du behöver för att kunna klara kunskapsprovet. Du behöver lasta stora eller tunga föremål. Vad gör du, Elis? Jag skriver manus till den nya sketchen vi ska göra. Kommer den bli awesome? Den kommer bli så jävla awesome. Ja, där vill jag inte göra. Äter du en stol till oss? Ah, stick. Ja. Hallå, jag har fått en sticka. Ja, jag hjälper dig snart. Vad har du gjort? Vad har du gjort? Fan, så där kan man inte ha datorn. Det löste sig. Ja, men Elis, vad har du gjort då? Vad har du gjort? Skrivit en sketch här. Ja, det är det. Hur vart den då? Nej, den är inte klar. Men den är på väg. Ja, då återkommer vi. Ja. Hur varmt är det? 26 grader. Det är så varmt att nu drar vi och badar. Skynd dig, strumppåtagaren. Jävla sexiga skor. Nu är vi snart hemma. Kommer du ihåg om vi städa? Du var där sist. Fuck. Har du nyckel med dig? Jag kollar om jag har ryggsäck. Jag har nyckel i ryggen. Ta. Här går vi. Här är skottsmojden. Hej, jag gjorde dem där. Nej, men det var ju städa. Jag har ju tvätt här också. Men vad fan? Jag har gömt tvätt. Jag har gömt tvätt. Kolla, mums. Ja. Jag längtar lite. Här är det också tvätt. Nej, ligger det tvätt kvar? Nu drar vi. Nu drar vi och badar. Ja, var ska vi då? Ja. Då åker vi mot Jesper. Han hade ett coolt ställe där man kunde klättra och bada och så. Kommer det vara en... Då ska vi försöka hitta det här coola stället då. Titta. Det kan smaka lite sen. Vi kan dela på det. Ja, gärna. Tack. Tack. Tyckte du? Vi kan dela över, hej. Här kan få en jäkligt cool bild. Ska vi ta en bild nu då? Nu är det sol. Elis klättrar. Den är högt, högt upp. Där ja. Nej. Det var ju för djupt för mig här. Ja, det verkar ta slut. Oj, kolla vad vackert det är. Ja, jäklar. Ja. Titta bergen där. Det är vackert. Oh, vad hittar vi här? Hjortron. Oho. Vilket stort och fint. Jackpot. Hej. Tack. Hej. Tack. Mm. Mm. Nu ska han bada. Vad djupt det var. Nu kör vi. Ah, det var asskönt. Oj, oj, oj. Klätterskillsen. Oh, doppa stjärten lite. Jag kommer ner och badar. Fan, han ser ingenting. Han ser ingenting här. Hoppa i då, Elis. Snyggt, Elis! Och så andra handen där, ja. Där tog jag och så lutar jag mig utåt. Snyggt! Där ja! Och så har du en rakt ovanför. Ja, oh, det är så jävla hand! Jag vet! Det var där jag ramlade ner. Snyggt! Gör då! Har du något fotgrepp? Ja. Kom nu! Det är för mycket djur! Oskar, skynda, ta på dig dina kläder! Ja! Nu drar vi! Ja, där borta. Och man ser Jesper där, han håller på och... Nej, nu ser man inte han längre. Vi går och säger hej. Ja, Jesper har kommit med en vattenskoter. Hallå, hallå! Hur är läget? Det är bra. Har ni varit åt wakeboard? Nej, vi var uppe. Hallå. I bäcken. Ja.
Tjena! Hallå, hallå! Tja! Ska vi se dig igen? Ja. Ja. Hej, hej, hej! Hej, hej! Åh, Jesper! Hej pappa! Vet du vad jag har gjort? Nej, ja. Ser du bilen där? Ja, och där kör jag kort. Hej då Jesper. Hej då Jesper. Hej då. We are home. Det är helt galet. Det har hänt något helt galet. Det har varit lite väl mycket nötfärs i den här stekpannan. Så det ska flyttas över till den här. Ja just det, visst då. Fan. Det är normalt att göra kött och sås i en stekpanna. Jag gör det varje gång. Ja, fast ni steker i spaghetti i köttpannan. Oj. Det går snabbare, mindre disk. Grejen, vi behöver aldrig mäta för vi käkar alltid ett helt paket. Det är ju suveränt. Nu ska jag göra ett litet prank på Erik. Ägget, det ser helt upp. Men ett hål där, men ingenting i. Erik, kom här. Ett tag trodde jag att det var ett riktigt ägg. Oskar, think fast. Jävla tråkigt. Jag hörde ju nu snacka, jag trodde det var ett riktigt ägg. Jaha. Men du brukar aldrig höra av oss. Nej, du brukar alltid vara så inne i allting. Jag vaskar här, den här ingrediensen på currysås. Oh! Nej, pasta! Ja, men hur gott var det då på en skala på 10? 3? Nej, du. Jag ger den en 7. Hungermässigt 10. Jag ändrar min 3 till en 4. Fuck you. Nu ska vi plocka hjortron. Så mycket att vi kommer äta det till gröt. Man, det står så jävla osamma namn. Vi är på väg. Och jag bär sil och matredskap. Nej. Ni kan inte klaga på bilderna för jag stod i en myggsvärma. Här hittar vi dem, här är de, överallt. Oh my god. Om ni undrar varför vi springer så är det för att vi ska försöka hinna ner till vattnet och ta en asfin bild. För alltså, ni har ju sett ljuset. It's beautiful. Vi ska gå och lägga oss för klockan 11:30. Så vi säger hej då. Hej då.